Krävs det värme, alltså tillförsel av energi, för att vattenånga ska kondensera? Förklara ditt svar. Och då får vi först börja titta på vilken typ av omvandling är det här. Jo, om vi har en kondensering så har vi någonting som är i gasform som övergår till flytande form. Så vi kan skriva kondensation. Det är flytande, gas till flytande. Gas till flytande form. Och om vi då tänker oss de här gaspartiklarna, så rör de sig helt fritt ifrån varandra, och det saknas, om man tänker sig en ideal gas, så saknas det några som helst krafter mellan de här gaspartiklarna. Men om vi tänker oss att temperaturen sjunker, så kommer de här rörelserna hos gaspartiklarna minska, eftersom den här rörelseenergin, den minskar när temperaturen sjunker. Och till sist så kommer de här krafterna som finns då mellan gaspartiklarna att göra sig gällande, eftersom att de rör sig så långsamt, så de kommer att kunna fastna och slås samman och bilda fler och fler partiklar då som hålls ihop med varandra, och då får vi en vätska. Så det som händer här alltså, det är att energi försvinner när en gas övergår till flytande form. Så krävs det värme? Nej, det krävs inte värme, utan det avges värme. Så svaret är nej. När vattenånga kondenseras avger vattenmolekylerna energi till omgivningen.